Hej och välkomna till en mellanfarm tutorial. Så många har frågat om mellanfarm tutorial på just denna mellanfarmen som tänker vi ser här. Ja, jag har inga mellan där just nu, men det funkar genom att klicka på knappen och det händer. Kolla igen. Så att absolut den bästa mellanfarmen på något sätt, inte alls bra överhuvudtaget tycker inte jag. Jag var tvungen att göra en sån här. Den behöver också två stycken pistons då per melon. Så det är lite sådär, men man kan inte göra någonting åt det. Det är nästan det bästa, det är ändå det här, fast det är det sämsta. Så jag vet inte riktigt vad man ska gå med. Ni vill veta hur man gör, jag kommer visa hur man gör. Så att detta är den oautomatiserade farmen då. Så vi ska bygga denna grejen från scratch. Vi ska börja med sätta ut våra sticker pistons. Så detta är sticker pistons som hur lång vi vill göra farmen. Vi kommer göra en 8 block lång som den. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken block lång. Dirt på toppen av det. Och ett block bak. Och sen så ska vi omringa in den. Inte här bak. Här ska vi inte sätta några blocks på det här sättet. Vi ska bara sätta blocks här bak. Hela vägen runt. Här kan man sätta blocks. Men inte... Vi kan ta bort dem i hörnen också. Om man vill vara petig. Så att... och den kan vi också ta bort. Så... ja, det här är då formen. Först nu så ska vi göra bara vattnet snabbt. Så ska jag göra en kanal här. Oj. Sådär. För vattnet. Sådär. Då kan du åka dit bort. Och allting kommer landa här. Såklart vi kan få det att gå någon annanstans senare. Men... så detta är då början. Vi ska också sätta in våra vanliga pistons. Och jag ska gå och sova. Sådär. I alla fall. Vi kan fortsätta att täcka in detta med det blocket du använder. Du kan använda vilket block du vill. Ja. Typ nästan vilket block du vill. Ska ha detta vattnet komma hit bort. Ska ha en pressure plate för att stoppa vattnet. Och ska sätta vatten där. Så att det är inne ner dit. Ska blocka för det. Och det här är då... ja, glaset kan man sätta dit frivilligt om man vill. Man behöver inte det. Man kan göra det finare på det här sättet liksom. Sådär typ. Och ja, så nu börjar vi med redstone då. Så den nedersta pistonen här kan vi sätta Peters riktade inåt. Och sen blocks så här. Så kommer vi sätta redstone på toppen av det blocket. Och där har vi då de har pistons klara. Här uppe ska vi bara sätta piston eller sätta redstone här. Så att här under är pistonsen. Och om man aktiverar detta, då powers alltid där alla de pistonsen. Pistons blå. Och här, samma här nere. Ni kan höra dem, tror jag. Ja, man kan se dem här. Så det är då redstonen. Och det enda man måste göra nu då är ska här ta tillbaka den lite. Stone Peter. Om man powerar detta går det igenom blocket. Ska man också ha redstone härifrån. Och den ska komma upp hit bort. Med en repeater. Sätt på 2 eller 3 då. Och på det sättet då. Så om vi kan ta lite saktare en gång. Titta. Kolla noga. Det kommer också vara en värdlink. Så ni kan ladda ner den här världen. Och sådär. Okej. Och glöm inte den på 2. Så nu om vi bara tar den här redstonen hit bort.
kan ni se att den aktiveras i en order då. Kan ta den lite längre hit bort. Så. Nu då vill vi göra detta automatiskt. Och det är lite det svåra. Så vi ska ta bort det där som vi använde för att få en knapp här. Och bara ha det här kvar. Sen ska vi gå in hit. Vi ska ta bort det blocket. Och ja, om ni bygger antagligen detta i Sverige då. Ska ta bort det där blocket och sätta en piston som riktas utåt här. Okej. Blocket som är... vad ska man säga? Ja, ni ser. Så att om ni undrar då så kommer det vara mellan sides här borta då. Och ser. Här borta. Och de kommer växa ut hit. Så vad vi ska bygga nu är en budge switch. Om du inte vet vad en budge switch är så kan vi gå och bygga den här borta. Vi behöver en piston med ett block. Redstone torch. Och så där. Det här är budge switch. Så att om jag sätter ett block här. Se vad som händer. Den uppdateras. Så vad man kan göra med detta till exempel är ja, massor med saker liksom. Jag tror att man kan till exempel en redstone ore. Den uppdateras. Så att om jag står på den nu. Eller? Nu. Såg du att den börjar liksom lysa på något sätt. Kan testa det igen. Den börjar lysa när jag går på den. Eller när jag då bara kan högerklicka på den. Och ja, det funkar som en liksom, ja, som en knapp då. Fast man kan högerklicka på en redstone wall till exempel. Man kan också använda ska se här. Man kan använda massa saker som en säng. Om jag nu går och lägger mig i denna sängen, då kommer den uppdateras. Och så kan det nog hända någonting. Och också då om det växer mellan vid sidan om den, då kan den uppdateras. Och det är exakt vad som händer här borta. När en mellan växer här, då kommer den uppdateras. Så vi ska bara bygga en budge switch här nu då. Man kan bygga budge switch på många olika sätt. Man kan bygga den så här. Om ni kan se här. Så, en budge switch. Och man skulle kunna bygga den så, men nej, det kan man inte. Man måste ha en delay på något sätt. Så vi ska bygga den som jag använde i, eller som jag använde där borta. Så vi ska fortfarande ha ett block här på det här sättet, eller en redstone torch så där. Ni kan se här hur det ser ut. Det kommer ett block där. Med en redstone dot. Torch. Och sådär. Så att vi ska bara täcka för det här. Kommer ha en repeater. Och sådär. Så om jag tar bort denna. Uppdateras den. Okej. Okay. Så nu har jag fått det. Så ska vi göra samma sak här borta. Vi ska ha en repeater. Som går in i här. Så man powerar detta. Då bam. Det händer. Ja. Och sen ska vi då ha denna redstonen gå upp hit bort. Sådär. Och glöm inte två ticks där. Så nu kommer en sak som är väldigt svår. Vi ska då ha denna redstonet connecta in till denna redstone repeater. Så nu kommer det när vi måste testa. Det funkar inte alltid. Jag har märkt att det är åt vissa håll till exempel som inte funkar. Jag har inte riktigt tagit reda på vilket håll som det funkar bäst. Men ja.
Ja, som ni kan se här. Så när det händer, då vet ni att någonting är väldigt fel. Nu måste ni helt enkelt bara ändra på redstone repeaters. Nej. Sluta flippa. Sådär. Och kan ändra på den en gång. Ta tillbaka den. Så den funkar bättre. Nu funkar det. Så det kan ni också göra till exempel antagligen. Ni kan flytta upp denna till högsta. Om ni gör redan sån här. Eller budswitch på något annat sätt. Vet jag inte. Ja. Ni får helt enkelt leka med det. Sen kan ni också ändra någon av dem. Tror jag. Sätta in mer. Om ni vill det. Jag vet inte varför. Men detta funkar antagligen bra. Kan testa ladda hela en gång. Och allting kommer hit bort. Så om ni undrar varför det gick så snabbt på den. När, om jag har rest en gång. Går det rätt snabbt. Och det är bara för att det är is under. Och någon undrade. Använder du fusk för att få is? Och. Ni ser väl att jag är creative. Eller? Det här är creative. Och det här är is. Så. Jag vet inte vad du tänkte där. Men ja. Så det här är egentligen hur man gör. Man kan göra den kompaktare än detta på några sätt. Jag vet inte riktigt varför man ska göra det. Eller man kanske behöver det. Man kan testa att göra någonting annat. Till exempel med det här. Att göra det på andra hållet. Oj. Ja, här är problem då. Såklart. Sådär till exempel. Så får man då. Ja. Ni får fippla runt med detta själv. Så att jag ska göra om det. Så som det var innan jag innan jag ändrade på det. Jag kommer spara det. Och detta kommer ni få ladda ner. Jag kommer också göra en snabb sak innan. Kommer visa hur man gör denna som jag visade i episod 4. Min Minecraft-serie då. Hur man gör den bulb-switchen. Så att jag ska gå och sova. Okej, okay, så. Här i mitten kommer vi ha hård mark. Kommer bara göra en liten snabb vatten. Grej här borta. Sådär. Hård mark. Okej. Okay. Och så det. Sådär. Och då kommer vi ha en piston där. Eller stickpiston och en vanlig piston sådär. Ta bort dem. Sätta ett block. Och ja, gör en likadan bud switch som jag använder där borta. Sådär. Och se om det funkar. Japp. Och nu börjar du då aktivera den också. Så det gör vi bara så. Testa med en melon. Funkar exakt som sak. Eller funkar exakt likadant. Så, sure. Det funkade inte riktigt bra. Ska visa om man har ett hål här. Eller jag antar att man måste ha ett block där uppe också. Ja. Det blev fast där inne. Ni har gjort det förut. Weird. Händer aldrig förut. Konstigt. Men i alla fall, ni ser hur det funkar. Man kan också göra en stickpiston där om ni har gott om det. Funkar det ännu bättre, tror jag. Ja, mycket, mycket bättre. Så, ja. Jag kommer göra klart denna lite snabbt bara. Kommer ha en vanlig piston här. Oj, ja, kom igen. Ja, kommer jag klart denna. Okej, så här är den. Och funkar. Bra. kommer linka textpacket i description. Det är Vanilla HD. Ni kan se det på till exempel Blocks. Som detta. Ni kan se att det är massa med pixlar. Istället för bara
16 gånger 16, det är 256 gånger 256. Kom ihåg att ni behöver en väldigt, väldigt bra dator för detta. För detta tar på min dator också. Så, ja, det var allt för idag. Så ses vi i nästa video. Och detta finns nedan i description. Så, hej då!